Hej! Här ser du nu en tidsserie och den här visar utvecklingen i arbetslösheten i USA mellan åren 1947 till 2014. Och den här tidsserien den karaktäriseras av cyklisk variation. Och med det menas att arbetslösheten den går här upp och ner över tiden. Men de här upp- och nedgångarna är oregelbundna. Så till skillnad från säsongsvariation så är de här upp- och nedgångarna inte knutna till regelbundna säsonger. Och det som vi ska fundera på här, det är hur vi kan använda det här historiska mönstret för att göra prognoser för framtiden. Okej, nu ja, det här kan ju låta som en riktig utmaning. För arbetslösheten, den styrs ju av ekonomiska chocker. Och de här ekonomiska chockerna, de är oregelbundna. De är, precis som namnet låter oss förstå, oväntade. Okej, så vi ska här underlätta vår uppgift lite. Vi ska inte försöka förutspå när nästa ekonomiska chock inträffar. Utan istället så ska vi ställa oss en lite lättare fråga. Hur kommer utvecklingen att fortsätta givet att inga chocker inträffar? Och för att se det här så finns det ett tydligt mönster i data som vi kan utnyttja. Så i det här spridningsdiagrammet, här ser vi nu sambandet mellan arbetslösheten ett år och arbetslösheten året innan. Så det här spridningsdiagrammet det bygger på data från den här tabellen. Här har vi arbetslösheten år för år och arbetslösheten året innan. Och det är alltså det som vi ser här i det här spridningsdiagrammet. Så vi ser att arbetslösheten ett år, den hänger ganska starkt ihop med arbetslösheten året innan. Korrelationen här, den är 0,78. Och man kallar det här för en autokorrelation. Så en autokorrelation, det är korrelationen mellan en variabel och en tidigare version av samma variabel. Och som du märker så har vi också ritat in en regressionslinje i det här spridningsdiagrammet. Och här ser du också den linjens ekvation. Och precis som tidigare så kan vi använda den här regressionen för att göra prognoser. Så om vi tittar här på sista året i data, det är år 2014. Då låg arbetslösheten på 6,2%. Så säg nu att du jobbar för regeringen och de vill ha en prognos för 2015. Kan vi förvänta oss att arbetslösheten går upp eller ner? Ja, då pluggar vi in värde 6,2 här på platsen för arbetslösheten året innan och prediktionen för 2015. Den blir då 6,144. Och säg att vi också vill ha en prognos för 2016. Ja, då sätter vi helt enkelt in prognosen för 2015 här på platsen för arbetslösheten året innan och resultatet blir ungefär 6,101. Okej, så om du tittar här på de här värdena så kanske du upptäcker ett mönster. Så arbetslösheten, den prognostiseras minska år för år. Så betyder det här att vi nu har en modell som säger att arbetslösheten den kommer att minska år för år i all oändlighet. Ja, den här regressionen den predikterar att arbetslösheten på sikt drar sig mot en jämvikt. Och den här jämvikten den ligger vid en arbetslöshet på 6%. För om arbetslösheten året innan är 6% så predikteras den också bli 6% året efter. Så den här modellen, den predikterar nu att arbetslösheten, den rör sig ständigt mot den här jämviktsnivån på 6%.
Så givet att inga chocker inträffar så är det alltså mot det här värdet som vi rör oss. Om arbetslösheten ett år är högre än den här nivån så predikteras den sjunka året därpå. Om arbetslösheten ett år är lägre än den här nivån så predikteras den stiga året därpå. Bra! Så här ser du nu tidsserien. Och här har jag också ritat in i rött den här jämviktsnivån. Och de här svarta prickarna här, det är prognoserna för år 2015 till år 2020. Och nu kanske det inte syns jättebra, men arbetslösheten den predikteras här nu då minska år för år och hela tiden närma sig den här jämviktsnivån. Okej, så här såg vår regression ut. Och den här regressionen den predikterar som sagt att arbetslösheten hela tiden är på den här banan mot jämviktsnivån. Men i praktiken så kommer arbetslösheten förstås också hela tiden att influeras av ekonomiska chocker. Så att arbetslösheten hela tiden på det sättet kastas från den här banan mot jämvikten. Så den egentliga arbetslösheten, om vi ser på den, så kan vi beskriva den som en funktion av arbetslösheten år innan. Men sen får vi också addera till den här chocken, eller en slumpmässig avvikelse. Och när man har en sån här tidsserie, där ett värde bestäms som en linjär funktion av föregående värde plus en slumpmässig avvikelse, då kallar man det här för en autoregressiv process. Och de här slumpmässiga avvikelserna, de tänker vi på som opredikterbara chocker. De kan vara stora eller små, positiva eller negativa. Men sett över långa loppet så summerar de till noll. Ja, just den här serien, den skulle vi kalla för en autoregressiv process av första ordningen. Vilket betyder att arbetslösheten ett år, den är en funktion av arbetslösheten året innan plus då den här slumpmässiga avvikelsen. Men vi skulle också kunna tänka oss här att arbetslösheten är en funktion av dels arbetslösheten året innan, men kanske också arbetslösheten två år innan eller tre år innan. Så när man har en serie där ett värde bestäms som en linjär funktion av flera föregående värden plus en slumpmässig avvikelse, då kallar man det för en autoregressiv process av högre ordning. Nåja, nu kan man ju fråga sig här om alla autoregressiva processer har en sån här jämviktsnivå dit den här serien dras på sikt, givet då att inga chocker inträffar. Och svaret, det är nej. Och här ser vi nu ett exempel på en autoregressiv process som saknar en sån här jämviktsnivå. Och kravet för att en sån här process ska ha en sån här jämviktsnivå, det är att den här effekten, den ska ligga någonstans mellan minus ett och plus ett. Ja, också för den här processen så gäller att om arbetslösheten året innan var 6%, då predikteras den vara 6% också året därpå. Så om vi börjar här med att ignorera den här slumpavvikelsen, för den kommer vi ändå inte att kunna prediktera. Så då får vi prediktionen här genom det här uttrycket. Om vi här nu sätter arbetslösheten året innan lika med 6, ja, då kommer prediktionen också att bli 6%. Och för att se det här så kan du tänka på det som att du löser en ekvation. Så vilket värde ska jag sätta in här för att få ut samma värde här? Eller vilket värde x ska jag sätta in här för att få ut samma värde x här? Om vi löser den här ekvationen så ser vi att x är 6%.
Okej, så att om arbetslösheten ett år är 6% så predikteras den vara 6% året därpå. Men i praktiken så kommer också den här tidsserien hela tiden att influeras av sådana här chocker. Så säg att arbetslösheten nästa år egentligen blir 7%. Hur ser i så fall prediktionerna ut för nästa år och för året därpå och så vidare? Jo, året därpå så predikteras arbetslösheten fortsätta att stiga. Och det slutar inte heller där. För enligt den här modellen så predikteras arbetslösheten sen att stiga år för år och allt snabbare hela tiden. Och vi kan se det här genom att helt enkelt prediktera arbetslösheten för nästa år och sen skriva fram den prognosen ett år i taget. Och det här går ganska enkelt att göra med hjälp av Excel. Så vi ska ta och se på det helt kort ännu här. Okej, så om vi tänker oss att år 0 här, då är arbetslösheten 6%. Så år 1 predikteras den bli 6%, men den blir egentligen 7%. Så hur blir då prediktionerna här för de här kommande åren? Jo, år 2 så har vi att arbetslösheten predikteras vara minus 3 plus 1,5 gånger 7. Året därpå, 8,25, sen ungefär 9,4 och så vidare. Så arbetslösheten den predikteras alltså stiga år för år och allt snabbare hela tiden. Eller säg att vi har den omvända situationen. Så år 0 är arbetslösheten 6%. Men sen hamnar den under den här nivån. Den kanske blir 5%. Så då blir prediktionen för år 2 4,5%. Sen 3,75, 2,625 och så vidare. Okej, så nu har vi den omvända situationen. Nu predikteras arbetslösheten sjunka år för år och det här går sedan allt snabbare över tiden. Nåja, ingen av de här scenarierna är ju förstås överensstämmande med det här cykliska mönstret som vi ser i arbetslösheten över tid. Och för att vi ska få den här typen av cykliskt mönster, för att det ska finnas en sån här jämviktsnivå, så gäller alltså att den här effekten, som här har värde 1,5, den måste då egentligen ligga någonstans mellan minus 1 och plus 1. Och man brukar kalla det här för stationaritetsvillkoret. När man jobbar med tidsserier i praktiken, då kommer man att märka att i de allra flesta tidsserier så är det en positiv korrelation mellan dagens värde och gårdagens värde. Och så här ser det definitivt ut om vi tittar på arbetslöshet. Som arbetslösheten är jättehög ett år, ja, då tenderar den också vara hög nästa år. Och tvärtom, om arbetslösheten är jättelåg ett år, då tenderar den vara låg också nästa år. Nåja, vi ska nu ta och se på det omvända. När vi har negativ autokorrelation, så att dagens värde det hänger negativt samman med gårdagens. Och här ser vi nu ett exempel på en sån tidsserie. Okej, så här har vi nu att om vi har ett högt värde ett år, då tenderar vi ha ett lågt värde nästa år, som sen blir ett högt värde där på följande år och så vidare. Så vi kastas alltså mellan höga och låga värden. Eller vi har ett oscillerande mönster i data. Och just den här tidsserien, den beskrivs av den här ekvationen. Och den här processen, den har också en jämviktsnivå som ligger
vid värde 6. Så om y hade värde 6 året innan, så är prediktionen också 6. Så den här serien, den predikteras nu också hela tiden vandra mot den här jämviktsnivån på 6 enheter. Men nu närmar vi oss den här jämvikten i ett oscillerande mönster, vilket vi ser i den här figuren. Så här har vi nu jämviktsnivån i rött. Och sen här har jag gjort prognoser för 2015 till år 2020. Och som du ser så visar de här prognoserna att vi över tiden här närmar oss den här jämviktsnivån, men i ett oscillerande mönster. Bra! Så vi ska ännu här ta och se ett exempel på en autoregressiv process av högre ordning. Så du kommer säkert ihåg det här exemplet. Så tidigare predikterar vi arbetslösheten med hjälp av arbetslösheten året innan. Men nu kan vi ju tänka oss här att vi kanske också skulle kunna använda arbetslösheten 2 år innan eller arbetslösheten 3 år innan för att prediktera framtida arbetslöshet. Och här har jag nu kört en regression där jag har inkluderat både arbetslösheten året innan men också den 2 år innan. Och i det här exemplet så räcker det bra att ta med 2 laggar som det kallas. Alltså 2 tidigare år. För när vi vet arbetslösheten året innan och den 2 år innan, ja, då har arbetslösheten 3 år innan praktiskt taget ingen prediktiv förmåga. Den hjälper oss inte att förutspå framtida arbetslöshet. Och det här, det är nu ett exempel på en autoregressiv process av andra ordningen. Och precis som tidigare så kan vi använda den här regressionen för att göra prediktioner. Och den här regressionen, den predikterar nu att arbetslösheten på sikt kommer att söka sig mot en sån här jämviktsnivå. Och den jämvikten, den ligger vid 5,77%. Så om arbetslösheten 2 år innan var 5,77, om detsamma gäller arbetslösheten året innan, ja, då blir prediktionen också 5,77%. Så du kanske kommer ihåg här att tidigare så predikterar vi att arbetslösheten söker sig mot en sån här jämvikt på 6%, givet då att inga chocker inträffar. Så det är ju ganska nära 5,77%. Och det här, det är ingen tillfällighet, för båda de här är uppskattningar av samma sak, nämligen den här seriens långsiktiga medelvärde. Så att medelvärde i den här serien, det ligger just där runt 6%. Nåja, tidigare så sa vi också att den här siffran, den måste ligga någonstans mellan -1 och +1 för att den här serien ska ha en sån här jämviktsnivå dit den predikteras röra sig på sikt. Nåja, när vi har en autoregressiv process av högre ordning, då blir det här stationaritetsvillkoret lite krångligare. Och vi ska inte diskutera det närmare just nu, men du kan läsa mer om det i kapitlets appendix. Men låt oss ännu här till slut bara se lite på hur prognoserna ser ut utifrån den här senare regressionen. Så här ser vi nu den här jämviktsnivån. Och här har vi sen prognoserna för 2015 till år 2020. Tack och hej!